Hej allihopa och välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så ska vi göra en dekorativ kudde eller dyna. Så här ser den ut, den är rund och den här kan man ju antingen ha på sängen eller i soffan eller ha golvet på golvet och sitta på om man vill. Och vi kommer att göra den här på ett väldigt, väldigt enkelt sätt så att även nybörjare kan följa den här videon. Så det enda vi behöver är tyget i fråga. Sen vill vi ha ett stoppmaterial. Gärna någonting att mäta med, linjal eller måttband. Nålar eller de här klämmorna som jag gillar att använda istället just nu. Och en tygsax. Så ta gärna ett passande tyg. Gärna någonting i stil med plysch eller velour om ni förstår vad jag menar. Någonting som liknar det ni ser att jag har här. Och vi ska ju göra en rund kudde som ni såg i början här. Och det enda egentligen som gäller här är att jag har inte gjort några speciella mått utan ni väljer helt enkelt storlek själva. Men i och med att vi ska fylla den här så kommer den ju att inte vara helt platt utan den kommer vara lite hög. Så den kommer bli betydligt mindre än vad ni liksom ritar ut. Så tänk på det. Så om ni har en speciell storlek som ni föreställer er så måste ni ta ganska mycket större när ni ritar ut själva mönstret här. Och ni kan ta vad som helst egentligen som är runt att rita runt om ni har en passare kanske. Eller om ni klipper ut i papper innan eller om ni bara tar någonting runt som ni har hemma och ritar av. Så vi behöver 2 stycken. Vi klipper ut. Och sen lägger vi helt enkelt bara ihop dem med rätsidan mot rätsidan. Så som ni förstår så kommer det här bli superenkelt. Vi ska helt enkelt bara sy runt omkring här och vi kommer såklart att behöva lämna en glipa som vi ska använda för att vända rätt på den här och sen fylla den här kudden eller dynan innan vi syr igen det hålet. Vi syr med raksöm. Och nu innan vi vänder ut och in på den här så vill jag att ni klipper runt omkring här på det här viset. Och det är för att det är runt och vi har en massa sömsmånen här är ju liksom överflödigt tyg. Och det kommer inte bli så snyggt om man bara lämnar det som det är. Så vi klipper på det här viset i remsor skulle man kunna säga. Så att det liksom ska bli lättare för tyget att sära på sig så att säga. Sen vänder vi rätt på den här och var noga med att peta ut alla hörn höll jag på sig. Det finns givetvis inga hörn men bara så att allting är ordentligt utpetat här. Då ska vi se, nu ska vi fylla den här och jag har sånt här vanligt stoppmaterial. Ni tar vad ni har givetvis. Och ni kan nu välja hur hög och hur hård ni vill att den här kudden ska vara. Så om det är någonting som ni ska sitta på till exempel så kanske man vill ha någonting som är lite plattare. Medan om vi ska använda den som en prydnadskudde så kan det vara trevligt att ha en som är lite tjockare. Så där. Sen är det bara att sy igen det här hålet och det kan vi enkelt göra för hand. Om ni vill kan ni sy med symaskin här. Det kommer ju bli lite mer synligt, men ingen större katastrof. Då ska vi se, det som återstår nu är den här lilla knappen i mitten. Som kommer att ge en lite mer intressant form till våran kudde. Och om ni har såna här tyginklädda knappar så är det jättebra. Då kan ni bara använda dem, men jag kommer att göra mina egna här. Så jag har helt enkelt bara klippt ut 2 cirklar här. Av samma tyg. Och jag tar lite stoppning, rullar ihop till en boll. Tar bort lite här för det var lite för mycket. Sen bara... Ja... Vi drar in kanten här så det blir som ett litet knyte skulle man kunna säga. Vi förbereder våran nål och tråd här. Fäster i ena kanten här och sen går vi helt enkelt bara tvärs över här.
på det här sättet och då dras ju tyget ihop här och sen gör vi helt enkelt likadant på de andra kanterna här. Så vi syr helt enkelt runt här bara tills det blir helt slutet. Och jag kan ge er tipset också att minst dubbel tråd, men kanske till och med fyrdubbel. Nu ska vi nämligen gå igenom kudden och den är ju ganska tjock med stoppning och allting. Jag har gjort en till av de här två knapparna, så jag har nu två stycken. Och jag ska nu sätta dem på mitten, en på varje sida, men jag vill också ha den här effekten så att den liksom dras in lite grann. Så där, nu har jag fäst här och jag har stuckit igenom nålen till andra sidan. Och nu vill jag alltså dra lite och det var därför som jag sa att vi måste ta dubbel tråd och helst fyrdubbel, för vi vill inte riskera att tråden går av här, för vi kommer behöva dra ganska hårt. Så ni ser här att jag har ganska grov tråd här. Och hur mycket ni vill att det ska vara insjunket här, det avgör ni såklart med hur hårt ni spänner åt den här tråden. Sen kan ni sy några gånger fram och tillbaka bara för att få den här spänningen på plats. Och sen kan ni då sy fast den andra knoppen. Och det kanske inte är, det är inte ens säkert att ni vill ha två kanske. Om det här är någonting som man ska sitta på till exempel, så kan det ju vara bra med bara en. Så att den sidan som är neråt inte har någon knopp så att säga. Men om ni ska göra en prydnadskudde så kan det ju vara trevligt med en på varje sida här. Så där ja, det var ju jätteenkelt. Så det här var alltså den enklaste tänkbara versionen av just den här kudden. Om ni vill kan ni givetvis ändra formen. Ni kanske vill göra en fyrkantig kudde eller en triangel eller en blom eller stjärnformad eller vad som helst. Och då klipper ni ju såklart bara ut tyget. Så det här var, jag gjorde en rund för att jag ville att det skulle vara så enkelt som möjligt så att vem som helst kan klara av att sy det här projektet på egen hand. Även om man är nybörjare. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Ge mig gärna en tummen upp om ni gjorde det. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tyckte och berätta vad ni vill se mer av på kanalen här i framtiden. Så ska jag göra mitt bästa för att uppfylla era önskemål. Glöm inte att prenumerera. Vi lägger upp flera videos varje vecka. Tack så mycket för den här gången och jag hoppas att vi ses i nästa video.